Tjenare mannen! Vad ska vi göra idag, Janne? Ja, vi ska snåltvätta en bil. Vi kommer till exempel använda Purify istället för Purify S för att den är mycket drygare. Så att vi ska försöka tvätta bilen och se till att den blir riktigt bra men samtidigt använda så lite produkt som möjligt. Ja, precis. Så vi kommer låta er vara med på alla blandningsförhållanden som vi kör. Och vi har faktiskt stått här och mätt och räknat innan för att få det här exakt. Ni får hänga med helt enkelt. Och egentligen är det så här, vi kommer ju börja som vanligt med kallavfettningen. Men den är ju vad den är, den går inte att späda. Precis. Men vad man kan göra, det är att vara jävligt noga när man spolar. Det blir lätt att man bara går och dyngar på så här. Och så går halva flaskan. Men den här gången ska vi försöka vara lite sparsamma. Så att frågan om Kevin ska bara ta ett varv runt bilen och kolla att den är faktiskt rätt skitig. Ja, och sen kommer vi även göra en summering där alla får reda på vad den här tvätten har kostat då. Om man inte fakturerar med el- och vattenavvändning eller om man står i någon form av OKQ8-hall och betalar för att stå där. Utan det här är bara vad det kostar i rena produkter helt enkelt. Precis. Så att vad fan, förlåt, det svor jag. Det var inte bra. Det får man väl inte göra så här på kameran. Nej, vi kör väl igång då. Så vi börjar med lite dissolv, kalvavfettning. Ja. Det är jävligt svårt att visa, men den är faktiskt jävligt skitig. Men skiten är typ samma färg som bilen, så det är svårt att se. Så där då, vad skulle vi säga att det här är? Jag tror inte ens det här är en deciliter som har gått. Nej, det är ju också den här toppdelen. Ja, precis. Den går ju ihop här. Den blir konisk där uppe. Så att, ja, det var inte mycket som gick åt där, helt enkelt. Så att nu låter vi det här verka en stund. Och sen så kommer vi att visa hur vi blandar extrakten och så går vi på med den. Men först ska det här få dra en stund. Ja, men sådär då. Då rullar vi fram själva labbbordet här då. Och så ska vi se om vi kan liksom blanda lite extrakt. Blanda lite. Och i den här så har vi då, vad sa vi? 970 milliliter. Ja, exakt. 970 milliliter vatten. Ja, det är bara att se här. Det är liksom inget annat i här. Vi spolade ju den här ett par gånger innan också. Precis. Så att det inte ska vara några spår av tidigare extrakt. Och vad sa vi då? Då ska vi alltså ha 30 milliliter. Ja, så 3% extrakt kör vi. Precis. 20, vi tar 20 först. Ja. Så. Och som ni ser, ja, det har ju en gradering där. Så där har vi 20 milliliter. Så ska jag gå in med 10 till här nu då. Så vi se. Där va? Ja, precis. Ja. Så. Där då. Smutt. Rullar vi bort labbbordet igen här. Ja, nu har du ju dragit en stund så du kan väl lika gärna kliva på där igen. Ja. Är det snåltvätt så är det. Så här, ja, medan Janne springer och hämtar slangen här och drar in den så ska jag bara öppna dörren till honom här först. Så att han kommer in. Blanda lite Relieve. Och där tänkte jag att vi kör 25% som vi späder upp med vatten. Och 25% blir ju 125 milliliter. Så att jag kommer få räkna här några gånger för att se att det här blir rätt. Det här var 20. 40, 60, 80, det var 100, 120, det var 5 milliliter till då. Där. Så. Hur går det? Har du lyckats blanda ut det eller? Då har vi alltså blandat 125 milliliter i 375 milliliter. I 375 milliliter vatten, precis. Tack, Jan E.
Spännande. Medan Mangan håller på med uträkningarna så börjar jag spola av bilen helt enkelt. Då har Janne spolat av all avfettning på bilen, eller all avfettning, det var inte så jävla mycket avfettning. Och här är då den här blandade reliven. Så jag tänkte att vi skulle fokusera på fälgarna för att se om jag känner mig sådär lite sugen, så kanske jag drar något sprut på resten av bilen. Men det är ju primärt en fälgrengöring för att få bort flygrost och sånt där, men som fungerar yppligt på övriga bilen också. Men ja, som ni ser, flaskan är full. Så att jag börjar gå på här. Jag kommer vara ganska snål. Sen kommer vi gå på med pensel också, bara för att verkligen få ut det sista liksom. Och de här fälgarna är ju liksom, de har ju sett sina bättre dagar, så vi får se vad vi lyckas få fram. Ja, som ni ser, då har jag använt så där mycket. Vad kan det, jag är svårt att ens uppskatta vad det där är i milliliter, men vad kan det vara? Ja, 50 milliliter kanske. Ja. Någonstans i runda slängar. Ja, vi ska försöka då på något fiffigt sätt. Jag vet att den inte var exakt hela vägen upp. Ja, så 16. Ja, men jag bara kollar där vi började. Det var 16 centimeter. Ja, jag vet inte hur fan. Det här blir helt snurrigt. Om det är och det är 14. Det har gått 2 centimeter och 2 centimeter. Alltså det behöver man ju räkna på mer. Vad sa du? En åttondel. Ja, om man säger så. Ja, en åttondel av den här blandningen då. Vi kan ju ta det redan nu. Jag vet inte om det framgår, men det är liksom gult. Det är liksom någon form av korrosion eller någonting som har skett här på aluminiumen. Så att det här hade vi inte fått bort om vi så tog en 5 liters dunk och bara öste på. Nej, det där är något man får slipa och lacka om det är så. Liksom. Ja, precis. Så att här handlar det om att få bort den smuts som är liksom. Ja, det är inga fagra fälgar så att säga, men det är vinterfälgarna va. Så där då har vi ju penslat av alla fälgarna och man börjar ändå se att det blir lite lila när vi är på och liksom går på med lite mekanisk nötning på fälgarna. Och det var som vi sa, de är ju rätt taskigt skick, det är Jannes vinterfälgar, så att det går liksom inte att polera en skitkorv hur mycket som helst, utan här handlar det om att få bort den smuts som vi kan få bort. Annars handlar det om att slipa och lacka fälgarna liksom. Så att jag blåser av dem här helt enkelt. Sådär då. Så vi tänkte vi blandar ihop lite schampo nu då. Precis, jag är någon form av räknejon här samtidigt. Men du räknade väl ut vad det skulle vara? Vi ska köra 5 milliliter. 5 milliliter, så 5 milliliter på 10 liter vatten blir blandningsförhållande på 1 till 2000. Precis. Nu är det en 5. Eller? Det är precis på linjen. Ja, det är en 5. Stoppa ner toppen och skölj runt den bara. Och en snabb uträkning säger då att vi har... Alltså, man ser inte ens att det är försvunnit från flaskan. Men om man ska räkna, vad sa vi, 5 milliliter? Ja, precis. Ja, då har vi också använt shampoo för knappt 2 kronor. Det känns ju vettigt. Ja, man ser ju knappt. Ja, jag ser, det ligger lite där i botten och där ska ju fluffas upp sen. Så där då, som du ser, våra tvätthandskar, alla är i tvätten för tillfället, så att vi fick ta, istället för att bara ta nytt hela tiden, så tog vi varsin fluffduk helt enkelt, som vi kommer använda. Nu ska jag bara fluffa upp schampot lite, och som vi pratat om tidigare i videos, doppa inte ner det här munstycket i vattnet. Det kan vara grus och grejer på det här som trillar ner i vattnet. Så håll lite avstånd när ni fluffar upp.
här då är hela bilen schamponerad och intet skall det ju förgås som man säger. Och det är faktiskt lite vatten kvar här. Så att vi ger fälgarna menar jag, en liten sån här tusch var här. För att verkligen ta vara på varenda droppe. Det var inte så mycket kvar här för de här två stackarna. Vad det här nu gör det vet jag inte, men det känns bra i alla fall. Janne börjar spola av här. Då var bilen avspolad och ska vi se till att få den torr också. Ja, jag gillar finishen på lacken här, Janne. Det är som att dra på... Jag vet inte vad. Här uppe var det bra i och för sig. Ja, huven, det är faktiskt lite overspray från Klarlack när jag fixade lyktorna. Jag kände det. En gång i tiden. Jag så kände att, det när jag drog här. Men det är ingen som vet om. Ja, nu är det ju ett par Nu tusen. vet hela YouTube-Sverige om det. Men sådär, hela bilen är avspolad. Janne drog i en dusch refract. Och den här tänker vi att vi kör nu över hela huven och hela taket och hela skuffen. Det här är ju bara för att stretcha det så långt man kan liksom. Det blir ju roligare om man lägger till några kronor på sin tvätt. Det blir lite roligare att jobba med grejerna, lite mer skum etc. etc. Men vi vill ju bara visa att det går att vara extremt ekonomiskt när man tvättar bilen. Vi kanske inte ska kalla det för snål, utan fan, jag har full respekt för att man inte vill använda mer än nödvändigt. Men jag tror att det här är ju verkligen pushare till liksom... Jag tror det är svårt att få det att bli så mycket billigare så här när man ska göra alla de här stegen. Precis. Så det är klart, man kan ju också göra det roligare. Alltså, ska du bara göra mellantvätt kan du ju ta bort dissolven och reliven och bara köra extract och purify. Precis, men jag tänker att vi kör sen i slutet på videon så snackar vi ihop oss och så tittar vi på resultatet och så tittar vi på siffrorna. För jag har fört lite bok på vad vi har använt och vad det har kostat. Så kan vi räkna ut vad den här tvätten har kostat, exakt på öret. På öret, det blir jävligt svårt att räkna ut refrakten eftersom vi kommer använda totalt 3 sprut. Och vad är 3 sprut? Ja, det är ju jävligt svårt, men vi får väl ta i lite då. Och ta i överkant då och se var vi hamnar. För att det kommer ju knappt synas att det har tagits något i flaskan. Så om du tar ett till sprut och tar hela sidan. Ja. Så har vi dusch nummer 2. Fan vad du är sugen. Jag ser att du rycker i handen. Du vill bara ha till sprut där. Ja. Men nu är det som det är. Ja, där var du nära igen. Såg du det? Nej. Jag såg att du var fingrar på avtryckaren här. Ja, det rycker liksom i refract-handen. Ja, jag fattar. Så har jag fronten och hela sidan på ett sprut. Ja. Men det var ju nice. Med sista sprutet här då. Ja, det syns ju liksom knappt att man ens använt flaskan. Men... Kollar man i ljuset så ser man ju att det blir en liten hinna efter fortfarande. Men kanske lite svårt att se på kameran. Då är det bara buffa av. Ha en sån här buffare. Sådär, då är vi klara med bilen. Då har Janne lagt ut refract och vi har buffat av hela bilen. Jag tänkte att vi går igenom lite räkenskaperna här helt enkelt. Om vi börjar med, ja vi tar dem i den ordning vi har använt dem. Ja, vi har ju räknat på 5-literspriserna av Dissolve, Extract och Relieve. Just för att det är liksom det billigaste som man kan... Precis, det är ju ett billigare literpris när du köper de större förpackningarna. Precis. Och där handlar det ju om att försöka få ner kostnaden så mycket som möjligt. Så då gjorde vi det av den anledningen helt enkelt. Så att Dissolve 70 ml använder vi, 5 kronor och 50 öre. Extract använder vi 30 ml av, vilket blev 2 kronor och 40 öre. Purify använder vi 5 ml av, vilket blev 1 krona och 98 öre.
Relieve använder vi, ja, vi har räknat, vi använder 125 milliliter, vilket skulle bli 22 kronor och 45 öre. Men sen använder vi bara en 1/8 av den flaskan. Så det landade på 2 kronor och 80 öre för Relieven. Och sen Refracten är ju den som är svår, den är lite höftad. För att där använder vi 3 sprut. Det syns ju knappt att flaskan har, att man har börjat använda den. Men jag tog i lite, så jag satte 3 sprut lika med 2 kronor. Helt enkelt. Och då blev ju totalen för den här tvätten som ni har sett oss göra nu, den blev då 14 kronor och 68 öre. Så att under 15 spänn kan du få en hel tvätt av bilen för. Om du är jävligt liksom ekonomisk. Jag säger ekonomisk istället för snål. Ja, det beror på hur man ser det. Däremot så lägger man till några kronor, det blir lite roligare att tvätta bilen. Det skummar lite mer. Lite mer glid och... Lite skönare känsla. Ibland är det kul att bara få göra av. Ni vet ju, ni som har följt oss ett tag, ni vet ju att jag är ganska tung på blandarhandeln. Normalt sett, en doseringshandeln. Ja, precis. Och sen så har vi också tittat på ett alternativ där man bara underhållstvättar. Där man skippar en del av de här stegen och använder bara extract och purify. För då använder man ju då extract först till kostnaden av 2 kronor och 40 öre och purify för 1 krona och 98 öre. Och det blir ju då 3 kronor och 38 öre. Det är huvudräkning. Ja, snyggt där. Snyggt. Vad sa vi nu? 3,38, sa vi det? Nej, 4,38. 4,38, sorry. 4,38, 4 kronor och 38 öre. Precis. För en... Då får du en ren bil. En ren bil. Det är liksom mindre än den här myntet här. Mindre än en 5 får du en ren bil för. Ja. Det är inte helt illa, nej, kan jag tycka. Så det har varit jävligt kul tycker jag också. Ja, det tycker jag verkligen. Se hur långt man kan liksom stretcha det. Men sen hade väl du någon form av överraskning för... Ja, precis. 3 personer? 3 personer som gillar, kommenterar och subscribar, alltså prenumererar. Och se till nu att ni prenumererar, för som vi sa tidigare så har vi ett NASA-program här som kontrollerar allting, va? Och som sen väljer ut random. Så 3 personer som gillar, kommenterar och prenumererar har chans att vinna. Vad får de då? En Purify och en Refract. Ja. Så att, ja. Glöm inte det. Skitnice. Så kan ni göra som vi gör och tvätta bilen många gånger i alla fall med shampoo på en flaska. Så att skitkul egentligen tycker jag. Jag hade gjort det här. Jag har snarare gjort, från om vi ska göra en världens dyraste tvätt också. När vi bara fullständigt spårar ut och bara öser på och ser om det faktiskt blir så mycket bättre. Jag tror inte det. Nej, det tror jag inte jag heller. Det kanske blir roligare, men jag vet fan om det blir bättre. Så att skitkul att ni har kollat och ja, till nästa gång så in och subscriba, gilla och kommentera så har ni chans att vinna de här 2. Ha det bra. Tja! Du, Ove, vad billigt. Har du sett